Hej igen allihopa. Välkomna tillbaka till Mojkott Cosmonauts i tid igen. Då kör vi. Vi ska titta på... Inte den tiden, den snabbaste. Den tre sekunder snabbare med guys. Guys. Då ska vi titta. Här. Då kör vi. Igen. Då kör vi. Ja men då guys, då får jag tacka för ni som tittar på videon. Gilla, kommentera, prenumerera, springa och dela så missar ni alla nästa video. Hejdå och kommentera för fler. Mojkott, kom så här i tid. Hejdå.